det är bättre att det kommer upp. Så ja. Ja, släpp inte iväg. Släpp inte iväg. Bra. Precis. Och så hämtar du hem. Du inte liksom får mer fart bara för att den ska vara framme på skänkan. Det är ju liksom lite gas där, men känna att kopplingen fungerar så att den inte bara far iväg framåt. Den galoppen räcker, mer än där. Bromsa med tygen. Gör ingenting.